Vi får ju ungefär 100 säsonganställningar varje år hit. Och här har vi ett viktigt uppdrag som vi lär vår personal. Och det är att de ska hela tiden sträva efter att ge våra gäster ett livsberikande ögonblick. Det gör att det fungerar här. Men jag tror att det är så det måste fungera överallt. You don't have to do much. You have the nature. You have everything there. Så redan så fort man lämnar stadsgränsen och börjar de tycka att skogen är fantastiskt vacker. Så kort tid som möjligt till transport och mer tid ute i naturen. Det är det kunderna vill ha. Seeing the real Lapland, almost as the locals live. Gäster jag pratar med säger att de aldrig upplevt något liknande. Och då jag menar, det ska vi lyssna på och istället utveckla att leverera en mer intimt värdskap. Det är jättebra om vi blir fler småföretagare som tillsammans kan jobba ihop för större, fler arrangemang. Men ändå var och en för sig har vi det genuina i oss själva. Jag tycker att det är viktigt att man har en gemensam plan. Men den är såklart, den ska vara dynamisk och flexibel och mjuk. Men det är självklart att vi ska ha ett mål att sträva mot högre värdskap. Få gärna inspirera varandra i en riktning där vi känner att vi gör något genuint. Att behålla det genuina och enkla, det är ju en utmaning ifall man då ska växa och bli större. Men jag tror på mångfald istället för att det ska vara några få stora aktörer. För mig är ett bra ambassadörskap när du kan vara personlig och när du faktiskt kan bjuda på dina egna upplevelser och dina egna favoritplatser. Då tror jag också man kan ge ett mer bestående intryck. Det här livsberikande ögonblicket, det är nog det största man kan få med sig. Och då kommer man ihåg det här och så kan man berätta för sina grannar och för sina släktingar och arbetskamrater och så kommer de också. Med omtanke och värme, genom berättelser, samtal och vår samlade kunskap om destinationen vill vi att alla våra gäster ska känna sig välkomna till Swedish Lapland. Värdskapet här är något genuint och äkta och det vill vi dela med oss av.